alltså, att jag kommer gråta helt seriöst. Tjena Matte här och välkomna tillbaka till en ny video. Det är så att jag har lagt upp på Snapchat faktiskt. Lite prank kan man säga så. Jag skrev så här, ni kan se storyn här förresten. Jag lyfte detta. Vad står det här nu? Vem är som gör raka bort sina ögonbryn? Och grejen är att jag gjorde detta som ett litet skämt bara. Men sen kom jag på, man kan ju fan pranka. För det var så jävla många som gick på detta. Och jag gjorde jättemånga, en jättestor story av detta liksom. Och alltså det ser ju äkta ut. Klockan är liksom 5 nu. Det var inte ens meningen att göra ett prank av detta. Så det är därför klockan är så jävla mycket. Men alltså jag kände fan, jag måste spela in detta. För det här är så jävla lyckat. Alltså alla mina kompisar, alltså legit, de tror på det. Och jag bad min kompis ringa Emily. Och säga så här att Matte och fan rakar bort sina ögonbryn och sånt. Så att det här kommer, alltså jävla vad roligt att det är så. Jag ska se nu här vad Emily skrev på Snapchat. Det är några som har skrivit här innan till mig som så här tror på att jag verkligen har rakat bort ögonbrynen. Och jag har sagt så här. Jag sa på storyn så här att det här kommer bara bli som ett, eller jag kommer göra en video om detta. Men jag prankade det som fan. Alltså den här videon kommer vara jävligt kort. Men alltså du vet, jag bara kände att jag måste ha med detta. Alltså det här är legit. Oh nej, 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 nu ringer hon. What the fuck. Hallå. Vad fan har du gjort? Men jag ska göra en YouTube-video. Ha? Det var en YouTube-video, alltså jag ska, ja. Har du gjort det eller inte? Ja, vänta lite. Svärpalt. Jag visste att jag skulle säga det. Det var därför jag la på. För att alltså så här, jag kan inte snacka med henne. För om hon säger svärpalt, alltså jag måste ju vara ärlig då. Alltså men fan. Men vi kan se vad hon skrev här. Alltså du är så jävla dum i huvudet. På riktigt Matte, börja gråta jävla idiot. Jag vet inte vad jag ska säga. Matte, det är inte ens kul. Jag hoppas verkligen du driver. Matte, jag börjar gråta. Matte, du är läskig. Okej, nu ringer hon. Åh, hon ringer FaceTime! Så klockan är fan 5. Åh jävlar, tänk att jag, hon låg och sov. Och sen så väckte hon. By the way, jag har ny kamera också. Men alltså, jag kan inte svara. Det här är problemet med att göra sådana här pranks. Alltså, man måste ju typ raka bort dem på riktigt, alltså. Nej, jag får igga henne. Jag får faktiskt göra det. Alltså, annars förstör jag. Fast det här pranket är ju liksom till Emily egentligen. Utan det här pranket är ju liksom till alla er, liksom, subs, alla som tittar liksom. Men hon fortsätter där, det är fan inte okej okay, alltså, du är för sjukt. Men ja, hon har gått på det i alla fall. Men alltså så här, jag tycker att bilderna, vi har första bilden här. Den ser, om ni ser, den ser ju väldigt utklippt ut, framförallt här i pannan. Men det är fortfarande så jävla många som går på det. Det är ju några också som, eller som fattar att det inte är, eller som fattar att det är fake då, men ja, hon är jävligt sur här som ni ser. Svara nu, fattar. Men alltså det här pranket, alltså det här kommer bli så jävla bra. Nu ringer Emily och alltså jag får typ ljuga, alltså jag måste ju ljuga. Vad fan, det är inget prank annars, jag måste göra det. Hej. Svara FaceTime. Ja, men jag har inget såhär internet. Har du inget internet? Va? Jag sluta. Lyssna nu. Varför är du sur för jag gjorde det? Säg bara en anledning, eller såhär, varför är du... Ja, tycker du att det är fult? Alltså, du får säga vad du vill. Jag... Ja, Matte, alltså det är riktigt fult. Men kan man inte måla över då? Alltså, Matte kommer att gråta helt seriöst. Men lyssna nu. I värsta fall, Emily, lyssna nu. I värsta fall, man kan måla över det. Nej, det kan man inte. Jo, det kan man. Man kommer gråta. Jo, det kan man. Man kan använda så här ögonbrynspenna. Ja, men... Alltså, är du sur på mig? Alltså, svär på allt du gjort det. Men, ja, du såg ju på Snapchat att jag gjorde det. Det är det. Jag svär på allt, eller va? Du har inte gjort det. Men kolla Snapchat då, om du inte tror mig. Jag har fortfarande inte gjort det. Men, jag har gjort... Men, vad håller du på med? Säg det. Vad ska jag säga? Säg det. Jag svär på vårt förhållande. Att du har rakt öronen. Va? Vänta, ring FaceTime om du inte tror mig. Men, jag vågar inte... Hej. Matte. Alltså, det är jävligt roligt på riktigt. Alltså, Matte, jag vill gråta. Tycker du inte bara... Alltså, såg det äkta ut? Ja. Matte. Sjuk är jag. Du skulle väl inte se vakna, men Jonathan ringde mig mitt. Jag vet, jag sa till Jonathan att han skulle ringa dig så här, varför det skulle bli äkta. Gråter om lyckan, du vet, jag skulle inte följt med dig till Jonas, alltså, för jag skulle vänta tills dina ögonen växte ut, alltså. Skulle det vara så pinsamt att vara om mig? Jag blev rädd när jag såg det, alltså. Va? Alltså,
Ja, men det blev ett lyckat prank ändå. Det blev ett lyckat prank. Ja, men här är de. Ögonbrynna. Ja, just det. Det kom nog lite tätt ner. Vad söpa allt. Men jag måste säga det. Jag vet, men du vet, jag försökte säga vad det så jävla mycket. Då vet jag inte vad, alltså, om jag ljuger inte. Jag blev tvungen att säga vad det så jävla mycket. Du vet när du säger svärp allt. Jag sa bara svärp allt liksom. Det var inget svärp. Det var det. Du såg att du håller ner där vita. Nej, jag sa bara att jag svärp allt. Men jag sa inte vad jag svår på. Ja, det är fan sånt. Men var det bra prank liksom? 1-10? Ja. En 10 kanske? Ja. Yes! Fan, ingen 10. Man väckte upp i natten. Ja. Nej. Fucking 5:30 ärligt talat. Oj, vänta, vad fan gör jag uppe 5:30? Ni får det så bra, så hoppas jag att vi aldrig mer ses. Ja, jag börjar gråta också. Hej då. Jag vet att pranket blev rätt då. Alltså det blev ju bra på det sättet att jag lyckades ändå. Men det blev ganska så här spontant. Jag började filma lite för sent. Men jag hade inte ens tänkt att filma detta så att, men så tänkte jag sen att när det var så jävla många som gick på det, att jag bara, jag måste fan filma detta. Och framförallt sen när Emily ringde, då tänkte jag bara, fan, jag måste gå ut här nu och så bara filma. Men i alla fall, tyckte ni att pranket var bra, så tumma gärna upp videon, checka in den videon och den videon, och glöm inte att prenumerera också, så blir det riktigt nice. Ha det gött, hej då.